Klara för spel här. Ja, här har vi också en offensiv mot en defensiv spelare. Jag har mött flera gånger innan, men jag tror de har vunnit någon gång vardera. Men det blir nog betydligt, kan slå väldigt hårt också, så det är viktigt för Fabian då att han kan hålla sina skär lågt. Ja, vad jag kan hitta för statistik. Det är ju som sagt 8 år sedan, så att... Ja, ett tag sedan. Vi kan Simon Berglund och Fabian Åkerström har... Speciellt material här på ena sidan av racketen. Kan du berätta lite mer om det? Han är ju defensivspelare, så han har ju lågt över nät, så det är svårt att slå hårt. Så då kommer han ju få spela lite mer med skruv. Kanske... Ja, det är ju väldigt bra, imponerande när han har möjlighet att göra det. Han blir ju på så sätt blir han ju väldigt... Tyska klubbar som Ochsenhausen och Werder Bremen, och även spelat i Frankrike i många år. Men Halmstad bordtennisklubb, där han har matchskjuten 11. Som vill komma åt med fåran bägge två, så det blir lite den som... Det här tillbaka draget med fåran. Ja, och en forehand. Antingen om man söver lite mer in mot mitten eller undviker den kort över i fåran. Ja, här fick han till några ordentligt. Ja, matchen ser. Ja, och den tar på sidan och Jens tar höger. Bra spel. Och den läser. Turen. Även om Fabian öppnar upp den diagonalt så har han så pass bra tillbakadrag som vi precis fick se. Efter. Så var han smart. Ja,
Fint spelat här av Jens Lundqvist som visar prov på mycket. Ja, den forehandavslutningen där är inte så dum. Verkligen otroligt bra. Visar ju prov där på fantastiskt forehand, både tillbakadrag och sen både skruv och hårdhet. Och ja, typ känns riktigt bra. Ja, den grann. Ja, sättet tar fram. Alla bästa styrkor. Ja, faktiskt. Jag känner inte till många i Sverige som har lika bra. Lite för små marginaler som nät ut den här gången. Ja, det kommer alltid göra något emot sig där. Ja, Fabian, han har någonting emot barriären på den sidan, tror jag. Ja, det verkar inte gå helt bra där borta. Den är utbytt mot en ny, men han kraschade in även i den. Se här. Ja, det var en... Och han tar hem detta fjärde set med och väger lite matchen här, känns det som. Det är ingen som riktigt har tagit kommando över den, utan de har ju som sagt vunnit på annat sätt här. Så han spelar ju jättebra fram till sista bollen där och sin moment. Kan få vinna bollen. Tillbaka från Jens, det gäller att han gäller att våga och vara aggressiv. Ja, och
tagit över taktpinnen här lite, Fabian. Han är lite hetare för tillfället. Ja, och Fabian tar hem. Kvitterat 1-1. Mycket kraft här. Oj, vilken boll som Jens till slut avgör här med en rak backhand. Ja, riktigt pingisgod. Så ja, kul att se. Extremt bra boll. Bra gjort. Ja, nej. Det är som vi går mot ett skiljesätt här om inte Fabian kan komma in i det sättet. Bra spelat. Kommer det patent? Fabian också väldigt professionell, kämpar till sista bollen, så nej. Det gäller att han. Men med största sannolikhet så kommer vi få se ett skiljesätt i den. Extremt bra vinkel också, den är jättesnett ut nu. Ja, han är snabb där Fabian, men slår ändå ut den bollen i denna semifinal. Och Jens Lundqvist ska precis inleda sitt servande. Men... ja, gäller att vara med från start här nu. Jens, som har fått en bra start på detta skiljesätt. Ja. Ser lovande ut för Jens just nu. Ja, där. En boll ifrån. Och där tar han den och vi säger grattis till Jens som är klar för final mot Elias Ranefur. 4-3 mot Fabian Åkerström.